Janne ut, han coachar som en strut. 3-0, 2-0, båda är förlust. Men den stora förlusten är Janne som tränare. Isak, Dejan kan inte bära dig längre. Janne ut, han får oss åka hem utan guld. Janne ut, han ger ifrån sig all skuld. Bråka med reportrar, korvreklam. Börja fokusera på matchen. Janne ut, han coachar som en strut. 3-0, 2-0, båda är förlust. Men den stora förlusten är Janne som tränare. Isak, Dejan kan inte bära dig längre. Janne ut, han får oss åka hem utan guld. Janne ut, han är ifrån sig skuld. Bråka med reportrar, korvreklam. Börja fokusera på matchen. Vi vill ha Janne ut. Janne ut, vi vill ha Janne ut. Janne ut, vi vill ha Janne ut. Ut med Janne, in med ny.